God morgon och varmt välkomna till mitt kök. Rapsolja, det är som det svenska flytande guldet för mig. Har en otroligt vacker färg. Och idag ska jag träffa Erika, hon är expert på tillverkare. Hej, hey. Filip. Erika. Får jag åka med dig upp till gården? Ja, gärna. Häng på. Men Erika, vad gör ni här på gården egentligen? Ja, förutom att jag tappar rapsolja här då, så har min sambo, han har köttdjur. Så att vi får tjurkalvarna från Julita gård hit. Och det ligger alldeles i närheten här? Ja, det är ju inte så långt. Det är 2 mil till Julita då. Och då blir det köttproduktion så att säga. Så det är ju mycket. Och sen har vi även en golfbana. Det är allt möjligt. Ja. Så. Men du Erika, ja? Hur blev det rapsolja egentligen? Nu börjar jag arbeta med. Ja, det kom så av att jag jobbade på Julita gård. I butiken där. Ja. Och sen sålde jag rapsoljan och sen så när grundaren gick bort, då fick jag frågan om att ska inte du ta över det här, för han tyckte så mycket om dig och då kände jag den här oljan är så fantastisk så det måste jag. Så enkelt är det. Oj. Men hur ser det ut? Hur funkar det när man odlar raps? Man åker förbi de här fantastiska gula fälten ibland. Mm. Och det är lite så här, stannar man och går ut på det då ser man lite var ursprunget kommer ifrån. För då luktar det kol. Och raps kommer ju från en spontan mutation kan man säga mellan senap och kol. Ja. Så det ser man även på fröna sen, rapsfröna, för de liknar ju senapsfröna. Och det är de man gör oljan på? Det är de man gör oljan på, ja. Nu är jag sugen på att se lite rapsolja, Erika. Ja, men vi går in i tapplokalen och kollar så får du smaka lite. Ja, men det är bra. Jag har tagit fram lite grejer här till dig, bara dels för att visa hur det går till att göra raps. Ja, det här är fröna förstår jag. Det där är fröna. Oj. Ja, det gör ingenting. Du ser, de smiter. Det är jättesvårt att förvara dem här i silorna för de kryper ut. Men du ser det här släktskapet med senapen. Ja, verkligen. Mm. Men då tar man de här fröna. Och så om du tänker dig en slags köttkvarn, liksom att det mals, det rinner ut. Det blir ju inte så att det forsar ut olja, utan det rinner väldigt sakta. Det är en långsam process och man måste låta det ta tid också. Så här gör man i alla fall. Det är ganska enkelt. Jag har då en vakuumpåfyllare. Så stoppar jag på flaskorna. Och sen så trycker jag igång. Och då blir det ju så att de fyller sig själva. Då går det från den här stora, för hit kommer ju oljan i 600 liters tankar. Ja. Ifrån gården där pressen står. Och sen så tappas det upp här. Du kan ju det här. Tackar. Du, Erika, tusen tack för att jag får komma hit. Och jag har lärt mig otroligt mycket om raps. Mm, vad bra. Skulle det finnas en möjlighet att få en flaska? Ja, varsågod. Här har jag nu fått en olja utav Erika. Och jag ska göra en sallad på matdinkel med lite kräftskärtar. Och sen på oljan kommer jag göra majonnäs som jag vänder upp allting i. Men det första jag ska göra är steka lite zucchini med chili och lite salt och peppar. Sen kommer jag ha i sojabönor och tomater. Och sen kokt matdinkel som bara vänder runt allting med. Och smakar av med salt och peppar. Under tiden kommer jag göra en majonnäs på rapsolja och äppelcidervinäger som jag bara slår med en äggula. Sedan kommer jag vända i lök och kräftskärtar i det och lite hackad dill. Har i 2 äggulor. Lite salt. Typ en halv matsked äppelcidervinäger. Så börjar vispa upp det så saltet löser sig. Man får in lite luft i äggulan. Så när saltet löser, och saltet gör också så att oljan kommer binda lättare med äggulan. Nu ska jag börja slå in oljan och slår jag med en tunn stråle och vispar hela tiden. Jag låter den vila nu, så här blir de sista ingredienserna med zucchini. Och sen är det dags att käka.
matdinkelsalladen är färdig. Jag hoppas verkligen ni har lärt er lika mycket om rapsolja som jag har gjort. Imorgon är hemhjälpen, då är jag tillbaka. Missa inte det.